är han är tvåa just nu. Men Nick Skelton väntar. Nick Skelton på St. James som vi ser här i förberedelsehallen. Med den här, och där sitter Michael Whittaker. Och Roland Nilsson framför honom förresten. Det är alltså hästhoppningens Hasse Olsson. Grenledare i, för Sverige i hästhoppning. Ja, jag tror att många skulle hålla med mig om jag säger att här är Nick Skelton världens bästa ryttare på St. James. En del protesterar naturligtvis och säger, nej men det kan du väl inte säga, han var inte med i olympiska spel. Nej, han fick inte vara med heller, för han var professionell. Och är professionell. Så det går inte att jämföra honom med Joe Fargis till exempel som vann. Men han rider många, många olika hästar och formar dem eller tar precis deras stil och lotsar dem fenomenalt. Vi ska titta här nu på svängarna ordentligt. Och det, ni ser det går snabbt även på den där besvärliga grinden. Och titta på lekan är lätt över också en mycket, mycket snabb sväng. Mycket fin sväng. Och leder gör han. Och där på trekombinationen, och han kan naturligtvis vinna om han är felfri vill säga. Och han får sig chans att bli felfri. Och 32,62. Och därmed så är han ju definitivt den som leder den här hoppningen. Kan någon hota honom? Ja, fransmannen. Men det gör nog att den här herren, Nick Skelton, 27 år på St. James, tar Volvo World Cup igen. För faktiskt, han vann förra året den här tävlingen exakt vad han gjorde. Ja, han är